Ah, eu sei que vai, mano. Uma hora é de ainda, né? Era o menino, né, Rara, né? Era o menino, né, Dari? É isso que eu ralo. Ah, eu vou reagir. Aj då. Fan var det där? Det var taxen, tanken. Ja men fan, ja, han skjuter runt här. Ja, som han, inspektör. Han i Leif G.W. Perssons böcker som ser runt hörn. Oj, en sniper jävel. Det är flera såna här jävla tank som stänger bort också. Oj ja. Vinner det här ändå. Vad fan är folk på P fortfarande? Vad fan är de då? Där var de. Men det börjar tagen bakifrån, vad roligt. Ja, det där är lite tryck då. Så där, då vann vi nog den där. Boom. Det gjorde vi.